För att ansluta till någons Zoom-rum så behöver du länken. Och länken skulle kunna se ut på det här sättet. Men också på det här sättet med massa siffror på slutet. På din mobil behöver du först ladda ner Zoom-appen via App Store eller Google Play-butiken. Och sen tar du öppna Zoom. När du ska ansluta till någons möte så behöver du inte logga in varken i mobilen eller på datorn. Utan du klickar bara på Join Meeting. Och så var det här med länkarna. Antingen så har vi en länk till ett Zoom-rum som slutar med siffror. Då trycker du in de siffrorna, vad nu de var. Eller så har vi en länk till ett Zoom-rum som, där det oftast finns ett namn, ett personligt mötesrum. Då klickar du på Join with a personal link name istället. Och då får du fram så att du kan skriva bokstäver istället. Nu ska jag ansluta till det rummet. Och sen kan jag ändra mitt namn här nere. Jag skriver bara Dan. Så att man behöver inte logga in när du ansluter till någon annan. Och sen klickar du Join. Om inte mötet är igång så får du meddelande om det. Det kan också komma upp att du måste godkänna Zooms avtal och i så fall klickar du I agree. Och innan du kommer in i mötet så kan du välja att gå in med bild eller utan bild. Jag klickar med Join without video. Och om du vill kunna höras så klickar du på Wi-Fi or cellular data när den frågar om ljudet. Din mikrofon och din kamera sätter du av och på med symbolerna längst ner till vänster. Och om du skulle vilja dela något och visa någonting via din mobil så kan du klicka på den gröna symbolen. Och där kan du dela skärmen, du kan dela foton och så vidare. För att gå ur ett möte så klickar du på Leave-knappen. Och sen så bekräftar du genom att klicka en gång till på den stora Leave-meeting.